Då så, då ska vi se. Vi har precis fått in bilder från Indonesien, Java. Och som det ser ut just nu så har det varit vulkanutbrott, jordbävning, hagel och jättemycket regn och översvämningar. Det här är bilder som kommer in direkt, kom in i natt från Java. Och så här ser det ut just nu i Indonesien. Vi kan ju se där hur folk försöker hitta skydd. Den starka vinden. Och så här ser det ut just nu alltså. Det haglar i Indonesien, Java. Och vi har haft jordbävning, vulkanutbrott. Och det här är bilder som vi fick in i natt då från Indonesien. Och ni ser ju översvämningarna håller på att ta över, den starka vinden. Och jag skulle kunna påstå att det är en korridor utav starka vindar som går österut, västerut. Och det kan vi ju se bevis på hur vinden beter sig och hur stark den är. Hur den sveper in genom Asien, Europa och delar utav Nordamerika. Men vi har även haft översvämningar i Argentina och Brasilien. Så det är över hela världen. Och jag har ju sagt tidigare att vattnet säkerligen rör sig söderut. Men nu misstänker jag nog att vattnet rör sig österut och ackumuleras där. Men det här är bilder från Indonesien alltså, 23 januari, Java, kärlek och respekt.